Nu byter vi ämne och fortsätter med det tema som vi har valt att kalla nej till kött, go vegan. Och jag är inte ensam om att bli vegan. Det är väldigt många faktiskt runt om i världen som är veganer idag. Men vi kan också ta några fakta som är ganska tydligt att det här är två parallella linjer. Svenskar äter nästan 90 kilo kött per år och per person. Och det här har ökat med 40% på de 20 åren, ungefär drygt 20 år. Men man kan också se att det stannar av lite grann. Och anledningen till att många väljer nu att avstå från kött och till och med gå så långt så att de blir veganer och inte äter någonting från djurriket helt enkelt. Det beror ju på klimatet. Där har FN gått ut med starka rekommendationer. Vi måste dra ner på köttkonsumtionen. Det kan vara att man inte vill att djur ska plågas, bilder som har avskräckt väldigt många, eller också av hälsoskäl. Nu har jag bjudit in två stycken som verkligen vet vad det handlar om och som sitter här, och det är Kitty Jutbring, välkommen hit. Tack så mycket. Som är vegan och gravid. Det är många som undrar över hur det går till och hur blir man, kan man vara vegan och gravid samtidigt? Och jag har ett litet veganbarn hemma också. Du har ett veganbarn. Det är många som är intresserade. Och Nina Färdig som också har barn och har varit, ni har båda varit veganer väldigt länge. Ja. Båda två? Ja, 14 år. Ja, jag har bara varit det i kanske 8 år eller någonting. Men, eller 7. Men jag har varit vegetarian. Det viktigaste är att man blir det. Och du har också varit gravid och vegan. Ja, precis. Mina barn är lite större då, så att de är 9 och 6 nu. Mm. Och äter vegansk mat hemma. Absolut. Ja. Jag har ju då ätit ganska schysst innan, måste jag säga. Men att gå helt över till att äta vegankost. Jag började gå åt väldigt många bönor. Det var väldigt bullrigt i magen. Familjen höll sig på avstånd och sådär. Blir det bättre, i min första fråga? Vänjer sig magen vid det här? Alltså, ärligt talat så kan jag faktiskt inte komma ihåg hur det var innan. Nej, du pruttar inte så mycket helt enkelt. Jag vet inte vad som är normalt. Men det är väldigt många som säger det, att det blir just med bönkost så händer det saker i magen. Ja, men jag tror att växter och fibrer och grejer, då jobbar ju magen lite mer. Så jag tänker att det är möjligt att veganer går runt och pruttar lite extra mycket. Men jag hade ju så här IBS. Och det har blivit mycket bättre. Det måste du säga för de som inte vet vad det är. Det handlar om tarmsjukdom som många har. Som sjukt många har. Att det är så här, det är bara inte riktigt ordning, man får ont. Det kan vara åt det ena hållet eller det andra och lite upp och ner. Jag vill inte gå in på det jättenoga. Men det har ju blivit väldigt mycket bättre sen jag blev vegan. Och jag tänker att kanske är det mjölk och sånt som var boven där, jag vet inte. Nej. Vi kan väl säga det, det sitter nog massor med människor, för det här har blivit en snackis i vårt hus och runt omkring sen vi bestämde oss för det här temat. Och för er som sitter hemma och har frågor kring det här, för jag tror många har frågor just kring mat, kanske mat och barn. Ställ era frågor så kommer ni att besvara dem så många vi hinner, och sen på nätet så kan man läsa mer där. Hur är det då med att vara gravid? För jag vet, det har ni ju både, du är det och har varit det, och du har också varit det. Det är många som säger att där går gränsen, för att det finns vissa födoämnen som är svårt att få i sig om man inte har kunskap faktiskt. Jag tänker hur folk äter i allmänhet. Det är ju mycket, vilka står hemma och gör sina egna korvar. Alltså, det är ju väldigt, folk äter inte jättebra i allmänhet. Nej. Det är mycket så här snabbmat, makaroner. Jag tror att alla skulle må bra av att äta en liten kombo multivitamin. Men om vi talar mer fakta så är det så här, B12 är svårt att få i sig. Det måste man. Och B12 är viktigt. Ja, och då äter man en om dagen vitaminer. Och det tänker tabletter? Jag att, precis. Och det ger du också till dina barn? Det gör jag. Vad är det, B12 finns annars i kött och... Ja, det är väl det. I animaliska produkter. Ja. Det beror på hur processat det är, för ibland så måste de sätta till det. Och ofta, ibland kan de tillsätta vegetarisk B12 i köttprodukter för att de är så processade så de innehåller nästan ingenting. Nej. Så att det är så liksom, man vet inte. Proteiner har man väl lärt sig att det finns ju i många grönsaker. Ja. Men det finns, mineraler är också så där viktigt att man måste kunna en del när man är vegan. Alltså... Jag är precis inne på Kittys linje. Alltså för det första, hur äter folk i allmänhet? Mm. Jag tänker att ska du ta ansvar för din hälsa, din egen hälsa, då läs på. Mm. Det räcker kanske inte alltid bara med vad Livsmedelsverket rekommenderar. Utan
så. Men det gäller ju även köttisar. Ja, men det är det jag menar. Att det gäller ju alla människor som vill ta ansvar för sin egen hälsa. Nu vill ju vi ha lite folkbildande här, för det är så många som är nyfikna. Och då undrar jag, vad är det man ska äta mer tillskott? Behöver man mer tillskott? Nej, det gör man inte. Zink? Selen? Nej, alltså om du äter en om dagen tablett. Nu är inte jag någon dietist. Nej. Så. Och det är inte... Det hade vi här igår, så vi gick igenom lite. Precis. Utan jag tänker en om dagen. Jag har ju läst på så mycket jag kan. Och det är ju med utgångspunkt i att jag vill ju ge mina barn det allra bästa. Mm. Precis som många andra mammor och pappor. Och då tycker jag att den här kosten är det allra bästa. Och sen utifrån det så försöker jag... Vad är främsta skälet till att ni blev veganer? För det finns ju olika ingångar i det där. Jag måste säga att jag tycker inte att det är okej så som djurindustrin ser ut. Jag tror att om alla visste hur det var så skulle nog ingen vilja äta kött. Möjligtvis Per Morberg då, att han skulle fortfarande slänga i sig de Men du är, det är därför, det är ditt främsta skäl. Ja, det är verkligen. Jag ska prata med Per Morberg, han är faktiskt här på fredag. Ja. Ja, men jag känner så att det känns inte okej. Det känns inte som att jag har rätt att ta för mig av vad de, bara för att de inte kan säga så här, jag vill inte dö, så tror ju inte jag att de är jättesugna på att stå i led och behandlas jävligt illa och sen dödas för att vi ska sitta och, det här var gott. Mm. Och jag tycker liksom inte att det är en mänsklig rättighet att ha kött, och särskilt inte så här sjukt billigt. Mm. Så jag tänker att det är liksom hela normen som behöver ifrågasättas. Liksom. Mm. Vad är ditt skäl? Ja, för mig, alltså hela min livsfilosofi utgår ifrån solidaritetsperspektivet. Mm. Jag mår bra om så många kring mig som möjligt mår bra. Mm. Och det är också den tanken jag vill förmedla till mina barn. Mm. Och därför tycker jag att det är självklart att vi ska leva veganskt. Mm. Och för att det går inte att slösa på jordens resurser på det här sättet. Mm. Det går inte att orsaka så mycket lidande som kött- och mjölkindustrin orsakar. Och det är inte hållbart. Om vi går in och tittar då på barn, de brukar ju ofta säga traditionellt blä till grönsaker och så. Mm. Det är rätt klassiskt. Och så äter de den här maten som alla föräldrar vill att de ska äta mindre av, men de håller sig ofta till köttbullar och såna grejer. Mm. Vi har bilder på era barn, och då är det till och med så att det finns glass och allt möjligt. Just. Kan man äta utan animaliska produkter. Ni får berätta här. Det är din lilla... Här har vi en igloo. Där äter hon en liten fruktstång som är någon slags fejkgodis som är vegan. Nyttigt. Ja, det är inte så nyttigt, men det var på en resa. Här har vi varit på den här foodtrucken. Vad heter den? Vegan Soul Train. Soul Train. Mm. Som står utanför TV4-huset faktiskt. Mm. Ja, och käkar skitgod korv, nya Good Stores Top Dog, med mos och hela kalaset. Hon sitter och glufsar i sig, och det är Per också. Mm. Här är det GB's Rice som kom i somras. Vi är utanför Good Store på den andra Good Store i Hornstull. Och där käkar vi. Vad är den gjord på, den glassen då? Rismjölk. Rismjölk. Mm. Och smakar? Skitgott. Mm. Den smakar precis... Du hade inte vetat om det. Nej. Om du inte ville. Ja, där är Alvar, min son. Mm. Där käkar han. Det där är så typiskt mormormat. Nu har mormor varit hemma och lagat lunch till honom när han var lite sjuk och krasslig. Så. Och ja, som ni ser, det är bönor och en massa grönt. Mm. Grönt är liksom så här huvudgrejen för oss. Där är Nika när hon är liten, och hon bakar pepparkakor. Med vilket mjöl då? Med vetemjöl. Ja, det är vetemjöl. Går ju bra. Det är vegan, vet du. Men sen är det mjölk. Men om man inte vill ha vetemjöl så många undviker också, är det majsmjöl då? Det vet jag inte. Nej, det låter de inte som så. Är glutenintoleranta kanske. Mm. Och här är vi och käkar på en glassbar i Stockholm som heter 18 smaker. De har alltid 4 eller 5 olika veganalternativ då. Men om du tycker om det... De protesterar inte och vill ha det som andra barn går på McDonalds eller pizzeria kanske man kan alltså gå på. Ja, det är klart att de gör. Därför att vi försöker ju fostra tänkande barn. Mm. Och det är alltså barn som tänker efter och känner efter och ifrågasätter normer. Så det är klart att de kan ifrågasätta era val också. Det hoppas jag att de gör, verkligen. Om de kommer hem som tonåringar och säger nu vill jag bli köttätare. Ja, men då får du ta hand om det utanför hemmet. För att hemma är det mammas och pappas mat och vi kör den här grejen. Därför att, och så får man ju vara beredd att förklara och försöka. Man får ju utmana sig själv också. Och jag är lite så här, jag vaknar på morgonen och så tänker jag efter så vänta, är det här ett bra liv jag lever? Ja, men ganska schysst. Ja, men då fortsätter vi så här idag. Men att inte tänka efter alls och säga, ja men så här har man gjort i alla år.
Det är väl det sämsta argumentet. Mm. Alltså. Och jag vill verkligen uppmuntra folk att så här, ta tag i det. Är det fördelar till exempel? En del säger ju, vi hade Lars Flander här, simmaren som gick från att vara väldigt sjuk som barn till att bli kärnfrisk. Mm. Har ni sett någon skillnad med förkylningar och sjukdomar och sånt där? Jag är liksom nästan aldrig sjuk. Och Nicky Lo, som snart är 2, hon har också varit sjuk så otroligt lite, förutom astman då, som vi alla har med oss i generna. Och jag vet inte om det beror på det, men någonting borde ju spela in. När du går till mödravårdscentralen, berättar du då att du är vegan? Ja, och jag måste säga, inför idag så har vi varit och testat henne. Och de bara, vi har aldrig kollat B12 på ett så här litet barn innan. Men det var vad vi gjorde. Hon har skitbra värden. Jag har skitbra värden. Ingen kan klaga. Äter du också tillskott? Ja, vi tar en liten en varje dag. Men det menar jag att det gjorde jag även som vegetarian eller som köttis. Men jag skulle bara vilja säga att jag äter, det där som du säger, att jag äter verkligen korv, stroganoff, burgare. Ja. Man måste inte vara den här René Voltaire med bara små frön och grejer, utan man kan äta väldigt vanlig husmanskost. Korv med mos och sånt. Ja. Och det är också för att man ska orka. Man vill liksom ha det här lättillgängliga också, för att om vi ska vara de här livslånga aktivisterna, det här är ju liksom ingen liten diet som vi är på, utan det här är en livsstil. Det här är ju ett förhållningssätt till världen. Då måste det kunna vara lite hejbaberiba, lite enkelt att ta någonting i farten och alltså sitta hemma och grodda och fröa. Det funkar ju inte. Nej. Vi jobbar ju. Men hörni, mjölk köper jag i mjölkdisken liksom.